Alltså jag är så himla glad att du kunde komma hit ikväll. Jag har druckit lite mycket kaffe. Alltså sex koppar, nu ska det bli min sjunde. Men det jag undrar är om du också vill ha. Ska du ha en kopp? Jag ska ha en kopp. Ska du ha en? Alltså, det är någonting så fantastiskt med att dricka kaffe så här sent på kvällen. Alltså jag, det är någonting som ger mig sån eufori. Jag får så mycket ut av det. Det är helt fantastiskt alltså. Du anar inte. Men blir inte lite orolig att du dricker lite för mycket kaffe? Vadå för mycket kaffe? Jag menar, det finns ingenting i denna värld som heter för mycket kaffe. Vad är det som kan hända? I'm not crazy. Jag är inte galen. Nej, men jag läser lite studier. Det finns de som ser saker, hör saker, har svårt att sova på kvällarna. Ja, hör saker och ser saker. Ja, ja du... Ja, det kanske var legitimt när man inte visste bättre för, ja, jag vet inte, 100 år sedan. Men nu är det ändå, what is it, 2022. Jag menar, det finns ju ingenting som skulle bevisa att det var sant, eller hur? Mm. De senaste studierna är nya. Du kanske ska ta lite lugnt med kaffet. Men det är någonting som jag skulle vilja komma till. Det finns en poäng i varför jag, i det du säger, varför jag dricker den här mängden kaffe just för den här tiden. Det här är min sjunde kopp. Okej? Okay? Det som hände var att när jag gick på fakultetet så anordnade de en kurs som inte var helt evidensbaserad. Men den kunde komma fram till att om man drack en viss mängd kaffe vid en viss tidpunkt på dagen, när det är fullmåne som nu, så kan det uppstå något extraordinärt. Men var inte den kursen som hamnade under utredning? Jo, men det är klart den hamnade under utredning. Men jag menar, jag vill ju nu ta reda på om det här verkligen är sant. Det är det som är det farliga. Samtidigt som det kan vara helt fantastiskt. Du hör inte det själv. Det låter helt galet där.